Ja, men hallå där. Välkomna in till mitt rum. Kom. Ja, det här är då mitt rum. Alright, så det här är mitt rum. Och jag tänkte så här visa er. Så gör typ en setup video slash rumvisning. För jag gör en varje år. Och det var väldigt så här efterfrågat, säger man så. Sen efterfrågat, eftertraktat. Efterfrågat. Jag tror ni fattar vad jag menar. Ni har frågat väldigt mycket om en rumvisning slash sätta video, så här har ni. Om ni är nya på kanalen och inte prenumerera på kanalen, alltså här på YouTube, gör det, jag väntar. De borde ha hunnit prenumerera nu. Nej. Inte? Ja, vänta 5 sekunder till. Ja, vänta 5 sekunder till. Ja, oh, då kör vi! Hoppas du har subbat nu, annars ska jag bara. Vi börjar här då! När man kommer in så har vi en TV. Den här köpte jag faktiskt för typ, var det, 3-4 dagar sedan. Eller jag köpte den typ över en vecka sedan, men jag fick den. Alltså jag så här beställde hem den. Så vad vi har här, det är en TV från Samsung. Det är en 55 tum 4K. Ja, smart TV, den är riktigt, riktigt nice. Vad fan har vi kontrollen? Här har vi kontrollen. Bara kolla på den. Riktigt jävla nice, man kan öppna upp den så här. Så har vi batterier här, den har batterier. Det har inte eran, eller hur? Nej, min har det. Så kan vi klicka liksom så här på home här. Det är smart TV, så kan vi välja om vi vill, vad vi vill kolla på. Ska vi ta Netflix och chill och bara chilla här liksom och bara chilla här, kolla lite Netflix och bara softa liksom, ja, då klickar jag på Netflix. Men nu vill jag kolla YouTube, då klickar jag YouTube. Sen kan man ta vad man vill ha, SF, ja, men du slipper gå på bio, du kollar på bio här liksom, det är skitnice. Nej men skämt åsido, det är... Får fan fucka upp nu, nej, gjorde du det, helvete. Nu är det reklam här, chilla. Men det är den TV:n i alla fall, och jag är riktigt, riktigt nöjd med den, så där har vi den. Sen har vi en, bam, vi har ett, vad heter det, inte skrivbord, vad fan heter det? Bänk, vet du fan. Ja, bänk, någonting, vi har strumpor och kalsonger och hela, vad. Vi har lite mer kläder här. Vi har kläder där, vi har kläder här, nej där var typ pyjamasbyxor och, eller bara träningsbyxor och grejer. Här har vi alla mina linnen, alla frågat om massa linnen, här har vi linnen. Här har vi det linne som jag kör med rätt ofta, som är, det är inget linne, det är bara en tygbit. Där har vi det, vi har ett gult golds gymlinne, vi har gymshark, vi har gasp, vi har allting här. Här har vi alla gymlinnen, alla gymkläder, allting. Det är riktigt, riktigt nice. Sen så har vi lite mjukisbyxor här. Vi har en One Piece, ni vet den här stora jävla pyjamas-skit man hade förut typ. Fett populärt förut. Det har vi där helt enkelt, så det är riktigt, riktigt nice. Här har vi, ja men där öppnade jag förut. Och sen har vi en colaflaska här. Den är såhär glaskola, jag vet inte jag. Det är fucking setup. Va? Det är ingen setup. Det är rumvisning. Jaha, rumvisning. Den här har jag haft i typ såhär 4-5 år. Och här har vi den gamla godingen, 10k. Den här fick jag när jag fick 10 000 prenumeranter av Teder, min brorsa. Och den var riktigt nice, så har ni sett min 10 000 special? Så kolla. Finns den i beskrivningen. Ja, jag kommer säkert glömma det, men ja. Så den står här. Det är inte något annat i den här, ifall ni undrar det. Vi har två lampor, en blå, en... Eller jag kan skifta färg, kolla. Ja, men vill jag ha orange? Om du klickar på orange, då blir du... Hur blir det nu? Där, så. Jag kan ändra till vilken färg jag vill här, man kan ta... Nu fuckar den upp här. Det funkar inte. Så. Ja men ni ser, så kan man ändra styrka och grejer där, kolla om det är skitstark. Vi kör här, den var nice. Så det är riktigt, riktigt, riktigt nice. Hör min tandpetare. Jag älskar tandpetare, för som du har köpt den där? Så det är nice, det är nice, det är nice. En tandpetare om dagen är bra för magen, känner jag. Vi har en blomma också, den ser ut att må riktigt, riktigt bra här. Så den eller inte. Jo men det gör den, den ser ut att må bra. Vet jag skulle fixat? Nej. Pappa köpte en sån här sladd till den här igår. Men vad fuck bryr sig? Ja, jag ska ha en sån här list heter det va? Nej, ja. Som går så här mitten här. En kabellist, en sån här vit som går här i mitten här. Ja. Och ska sladden ligga där i den, där i mitten, det ser snyggare ut. Men jag har en sån här mamma, men vi har inte fixat det. Jag var dumt om mig, kunde vänta med det. Fuck det. Vet du, ont jag har ryggen alltså, ja, panik. Är micken på ens? Allt är på, det var brinner ja. Alltså. Vi har kepsar, för er som inte vet, jag gillar kepsar rätt mycket. Vi har massa kepsar här, det finns mer i andra lådor i huset. Teder har några kepsar också som jag har, som är mina säkert också. Det är mina kepsar. Skitsamma. Just nu har jag på mig en WeHype keps, det är nice. WeHype är ett nice företag. Och det finns ju lite annat att välja på. Jag tror jag ska skaffa flera krokar här. För jag har flera kepsar som inte får plats här liksom. Kasta iväg den här. Så jag tänkte så här, utöka där. Det kan bli någonting tror jag. Just jag glömde säga här. Här har vi, här bak har vi en träningsmatta.
hopprep och på handskar. De här handskarna är till för, ja det är så här gymhandskar. Kör inte med handskar om ni gymmar, jag ber er. Alltså, det är okej om man är tjej, men alltså såhär, ja, man är grabb, man är grabb. Ja, du måste ju få de här grejerna. Nu syns inte så jävla bra, men alltså jag tror mig. Jo, det ser man. Okej, bra, ni fattar grejen. Man måste få de såna grova grejerna, det är nice, det är nice. Jag kör aldrig med träningsmattan eller hopprepet, jag vet inte varför jag skaffade det, det var typ för ett år sedan kanske. Vi har en, vad fan heter det här? Haglöfs. Ja, det är riktigt, det är riktigt nice. Sack och säckel, fuck är det? Ja, fuck är det? Den här, förlåt, men så jävla oskön, klar. Hur man än sitter. Men grejen, allting sitter i ryggen. Ja, allt sitter i ryggen. Det är, man har så jävla... Jag tycker ändå att det är såhär fett skön när man fixar till den. Alltså, det är, man har typ såhär fett lite, fan jävla hårs. Man har typ fett lite space här, jag vet inte. Eller jag har ingen aning, kanske, man kanske har mycket, jag vet inte. Skitsamma. Den ser nice ut där. Den ser bara bra ut här liksom. Så vi låter den vara helt enkelt. Sen har vi min säng här, vi har en, jag vet inte var sängen kommer ifrån, men skitsamma. Den är 1,60 bred. Så den är jävligt bred, så här kommer jag mycket liksom, det är skitnice. Så här är min säng, kanske gillar jag. Tja, tjena. Nej men det är nice, vi har ett fönster också. Här är fönstret, inte där. Här har vi ett fönster, alltså jag känner, ni fattar att det är ett fönster, jag tror inte ni är efterblivna. Vi har en tavla också, den här tavlan hängde där, men nu hänger fucking tavlan där istället. Chillar jag här. Jag har ont i ryggen, du bara sitter och chillar, ligger och chillar. Fuck you, fuck you, fuck you. Så det är det, det är det. Really, really, really nice helt enkelt. Vi har en högtalare från Xibel som vi ser där. Och fan, det är den här högtalaren jag sitter och dunkar med på mina livestreams ibland. Så ni bara, jävla vad det låter. Och fan, ska vi dra en liten visa för er eller? Går det bra? Bam! Jag säger bara, håll i era öron, eller håll i öronen. Håll för öronen kanske man säger. Ja, det är högtalaren. Jag spelar inte ens högsta volymen för då skulle golvet gå sönder säkert. Nej, men den är nice, den är nice. Jag är riktigt nöjd med den. Jag vet inte vad den kostar om det är någon som undrar. Jag köpte den för typ 2 år sedan. Andetag. All right, vi har kommit till the thing. Grejen. The shit. The shit liksom. Och det är min setup. Och fan, här har min setup. Här jag sitter och skriker om kvällarna och dagarna. Morgonar och kväll, månader och ja, ni fattar grejen. Jag kan inte snacka. Fan, kan man ta sig, tror jag. Nej. Varför då? Nej. Ser man min fläck mycket här? Nej. Helt jo, ibland har man sett, men inte fucking mycket. Ska jag ta mig, tror jag? Nej. Här har vi min setup, gott folk. Och som ni ser så har jag skaffat 3 skärmar nu. Så jag har en 144 Hz skärm i mitten. Och det är 144 Hz. Det betyder att det är 144 bilder i sekunden, tror jag. Till skillnad mot den där som är 60 och den där är också 60. Den är 24 tum om jag inte sa det. Den här är 22 tum och den här är 24 tum. Så vi har 2 BenQ här. En är 60 Hz, en är 144. Sen har vi en Asus eller Asus, vad man säger, 60 Hz också. Den där fick jag med när jag köpte datorn. Och den där är ingen bra. Den där är lite bättre. Den här är bäst. Så, men jag drar alltid fram skärmen när jag sitter och spelar. Ni vet så här. Alltid jag bara, måste dra fram skärmen och spela som hiten. Jag hade kunnat fixa så att det såg lite snyggare ut här kanske. Men grejen, alla skärmar är inte lika stora. Så det blir inte så nice. Något sånt här, kva, nu var det nice. Helt okej. Så här har vi min setup. Och jag sitter och chillar i en gamingstol från Sandberg. Den är inte så jävla bra om jag ska vara ärlig, kolla. Den är helt såhär, helt vinglig. Alltså den här har gjort allt och lite till. Men det funkar ju liksom, det funkar skitbra. Till det jag håller på med. Så det är nice, det är nice. Så det här är min stol. Okej, kom lite närmare. Många frågar jävligt mycket om mina specs och tangentbord och så vidare. Spex är inte samma sak som tangentbord, skitsamma. Jag har ett Tesoro Durandal Cherry MX Brown. Det var lite roligt så här, för när jag skulle köpa det här tangentbordet, han i butiken, alltså han visste ju inte ens själv vad det är för märke. Ni sitter säkert som frågetecken, bara Tesoro, jag har aldrig hört det. Han i butiken, han visste knappt heller vad det var. Men det fanns det i alla fall, jag köpte det på webbhallen. Det var typ 3 år sedan tror jag. Ja, det är nog 3 år sedan snart. 2 tror jag var. Ja, 2,5 kanske, ja. Skitsamma, jag tycker det är jävligt skönt, det är bruna switchar. Jag säger det, Cherry MX Brown. Så det är bruna switchar, jag vet inte, tangentbordet funkar bra, jag har ingen anledning till att byta ut det. Jag gillar färgen. Jag kan bara ha rött, så det är nice, det är nice. Jag har en Razer Death Adder, jag vet inte vilket år den är ifrån.
Grejen med damhusen, det är att jag slog sönder min SteelSeries Rival. Det finns på Instagram en video när jag slår sönder den och vi kollar det. Checka min Instagram, Sampo vet att jag. Så därför färsar jag min här. Jag tycker SteelSeries Rival är mycket, mycket bättre och skönare. Men jag kör Razer Deathadder nu, men jag kommer byta ut till en Rival sen. Jag vet inte varför jag inte gör det nu egentligen, vad fan håller på med. För den är mycket bättre. Musmatta, vi kör en NIP. Den här italienska tror jag, jag vet inte fan om det är nu. Men ja, den är nice, den är fan hud. Utslitet som helst. Den här är 2 år gammal. När jag fyller år nu om en månad någonting, då är den här 2 år gammal, så jag fick den då tror jag. Den är kanske 3, nej 2 bara. Mm, jag tror 2. Ni tror säkert att jag är så värsta NIP fanboy, men jag kollar inte på CS matcher längre typ eller någonting. Alltså jag vet inte, jag typ gillade Fnatic lika mycket som NIP, så jag vet inte varför det blev NIP för att jag tyckte deras musmatta var jävligt nice, typ därför. Här har vi en till, oh jävlar det luktar. Här har vi en till nippmusmatta, jag har ju lite gott och blandat så att säga. Vi har ännu en till musmatta men den orkar inte visa. En webcam, den här sitter jag och streamar med och allting. Det är en Logitech från... Logitech då, ja precis. 1080p, 60 fps säger de att det är, men jag tycker inte det är det. Det känns inte som det, det känns som att det är typ... Jag tycker inte att cammen är så jävla bra. Jag skulle vilja uppgradera till en bättre cam, men det finns inte så jävla mycket bättre om jag ska vara ärlig. Så jag tror jag är nöjd med det, det funkar och så vidare, så det är nice, det är nice, det är nice. Det är det, vi har en lampa här bak. Och vi har en... Den jävla lampor. Vi har en blomma här. Okej, nu ska vi visa en grej. Nu ska jag visa en grej som väldigt många frågar mig hela tiden. Och det är min belysning bakom mina skärmar. Kolla här. Ni ser att jag kan skifta färger här över hela setupen. Och det är liksom det är hjälp av, om du filmar här bak. Det är så här LED-lampor här, jag kan filma här. Hela vägen har jag satt där, bam. Och så har vi den här lilla apparaten. Det är den jag så här kan byta färger och så vidare med. Men sen kan jag ställa in så att den skiftar här automatiskt så här, att den fadar in och fadar ut. Och sen kan jag ha den här, då blinkade färger. Jag tycker det är så jävla fult och irriterande, så jag är alltid på den där. Då. Här filma. Det här är så jobbigt. Ja, vet du, kör bara. Nu vet du hur det känns att vara Jon Olssons filmare. All right, jag ska bli Marcus alltså. Ja, de här lamporna är köpta från IKEA. Jag köpte dem för typ 2 år sedan tror jag. Alltid för 2 år sedan typ. Men det är i sommar är det 2 år sedan, så det är 1,5 år sedan köpte den där. Jag satte upp dem med spikar. Här då. Det är så här, jag satte upp dem på spikar, så kolla LED-lamporna lutar på spikar liksom. Jättesmå spikar som jag satt i skrivbordet. Men de är köpta på IKEA, det finns säkert att köpa på andra ställen. Vad är det? Du snackar om varje sak typ såhär, typ en växt typ såhär 5 minuter. Den där växten såg jag bara, det här är en växt. Och sen slog jag på den lite. Okej, vi har en tavla från IKEA. Den ja, är men vad ska jag driva? Vi har en mikrofon. Vi har en mikrofon från Samsung. Det är en Samsung C03U om jag inte har fel. Och den är väl nice, den funkar till det jag gör. Jag ser inga konstigheter i den. Jag har en Blue Snowball också, men den har du till. Ja. Den går jag till honom liksom. Och sen har vi en arm. Det här är en arm och den är från Rode. Och den här kan man liksom styra grejer med. Det är jävligt skönt, för innan när jag inte hade den här armen så var jag tvungen att ha den här mikrofonen på bordet typ här framför mig. Det var fett irriterande i alla fall. Det är mycket bättre ljud och så vidare. Mycket skönare att bara kunna ändra vart man vill ha den här. Så det är en jävligt bra grej. Hur mycket micken kostar? Jag tror 900 spänn någonting. Och var det inte mer? Jag köpte ett paket, jag fick med den här korgen också och en fot här man kan ställa micken på här bak, eller här under. Och det kostade 1,5-1,7 kanske. Det var 2000. Ja, vet fan. Men det var länge sedan, det är 2 år sedan jag fick den. Förra julen. Armen kostade 800 tror jag. Jag vet inte om de kostade, 700 eller 800, jag vet inte, kanske mer eller mindre, ingen aning. Amazon köpte den på tror jag i alla fall. Skitsamma, det är själva mikrofonen. Jag mixar inte mitt ljud eller någonting, jag bara kör, jag bara gör min grej, jag bara kör. Headset, det är ett QPL QH90, heter det så? Q-Pad, ja, det får heta så. Och fan, Q-Pad, ser ni det här? Fan, sponsra mig. Jag har köpt mig det fett mycket. Q-Pad, om någon av er som kollar på videoklippet känner någon som jobbar på Q-Pad eller någonting. Eller någon som jobbar på Q-Pad som ser det här. Sponsra mig. Alltså så här, jag kan bli en sponsor. Du har fått många köpare alltså. Ja, verkligen. Fett många skriper. Alltså minst 1000 personer. Jag köpte headsetet som dig, Sampi. Jag fick det julklapp. Jag tycker ni sponsrar mig. Nej men jag kör med det här headsetet och ska vara helt ärlig så. Väldigt många headsets jag har haft så får man liksom ont i öronen och på öronen när man har haft på sig dem i några timmar. Det här headsetet kan du ha på dig jävligt länge innan de gör ont. De sitter bekvämt som fan. Jag tycker det är snyggt, det finns vita och svarta sådana. Det kanske finns en annan färg också tror jag. Men jag har i alla fall vita, jag tycker det är så jävla fräscht. Och de är så jävla, tänk såhär, jag har haft dem här i hur länge då? 1,5 år, jag ska. Nej men det är 1,5 i alla fall ja. Tror jag. Och de ser ändå jävligt nya ut alltså, helt ärligt. Så de är jävligt fräscha. Micken är dock inte den bästa. När jag har micken igång och öppnar upp CS. När jag öppnar upp ett spel, ett program. Då bara
börjar micken brusa skit mycket. Så det är fuckat. Så micken är inte bra på det här. Ljudet är jävligt bra. Men jag använder ju den här micken, så det är lugnt för mig. Men för er som inte har någon annan mic, så ser ni, jag tar bort micken här, det här uttaget här. Man kan trycka in en mic där, jag vet inte vart jag har lagt den. Jag har säkert kastat den alltså. Nej men jag, för övrigt, jag är nöjd med ljudet och headsetet. Det är skönt och det är bra ljud. Jag har inte så mycket mer att säga om det. Det finns förlängningssladd och så här, en liten dosa ni kan ändra på om ni vill. Men jag vet inte vart den är heller. Och det är en väldigt rolig grej. Väldigt många har frågat mig vad jag gjorde med headsetet jag vann på DH. Och det kostar fan 3500 kronor om jag tar fel. Och jag har det här då, men jag använder inte det. För jag ska vara helt, alltså det här är headsetet jag vann på DH. För er som undrar hur jag vann det, jag var med så här styrketräningsgrej. Man skulle säga massa armhävningar och håll ut chassis så här och länge. Och jag vann över alla biceps. Så det var nice. Men och jag vann det här headsetet då. Det var första pris. Så det är från SteelSeries, så jag tycker det är jävligt oskönt om jag ska vara ärlig. Det är, jag tycker det var fett skönt, men du ser bara, jag vill ha det. Alltså det är bra ljud som fan, det finns surround, kolla här. Här är en liten sån här grej till dig, det här ändrar du själva ljudet och så vidare på själva headsetet. Du kan ställa in så här surround ljud och grejer. Dolby sounds och shit, ja, ljud. Det är coola grejer man kan göra med det. Men det är trådlöst också, du kan köra sladd om du vill också. Men det gör så jävla ont att på sig det här headsetet. Det är så jävla oskönt och det är inte nice. Man ser ut som en jävla mupp. Kolla liksom, det sitter så helt fyrkantigt. Det är helt så här öppet här typ. Jag måste kolla själv hur det ser ut. Kolla, man ser inte direkt så nice ut i det här. Kolla, det här headsetet det, antingen har jag det här då, eller det här då. Det här, ja, det ser, där är fan mer, det är så här clean. Det här är mer clean som fan tycker jag. Och det är så jävla mycket bättre isolerat det här då. Mm. Och jag tycker liksom, det är skönare såhär fluff också på det här kuben. Ja precis, så jag tycker liksom generellt att det här är inte så nice headset. Och det är, man måste hålla på laddar och skit. Eller jag vet inte, alltså jag har inte kört med det. Jag tycker inte det var så jävla nice om jag skulle vara där. Jag tycker inte det var skönt alls, det för plastik. Jag skulle absolut inte köra det för 3 och 5. Jag är ledsen stil, så jag säger vad som det är. Jag har till headset här, det är från Logitech, det är Logitech G930. Jävligt många kör med det här headsetet. Trådlöst, chill. Sitter helt okej. Det här headsetet har dock jävligt dåligt ljud. Basen, alltså det finns ingen bas. Det finns ingen bas alls i det här. Du hör vad dina polare säger på Skype och så vidare, men alltså du har ju fan ett enda step på CSA, så måste du sitta med volym 100 och max om du ska höra någon liksom steppa bakom dig typ så här. Micken är typ okej. Micken är rätt bra om du ska vara för trådlöst. Kan höja och sänka ändra Spotify låtar här utan att tabba ut från CSA sidan, det är skönt. Många kör med det här headsetet, men jag vill fatta inte hur ni kan göra det, för jag tycker det är så jävla onice. Det var nice när man körde typ så andra spel förut, men jag tycker verkligen inte det är nice nu liksom. Så där kör jag inte med heller. Även ett dyrt headset som fan, det kostar typ 2 lax, men det är bara för att det är trådlöst tror jag. Det här kostar typ 700-800 spänn tror jag. Det här, och det har bäst ljud i sig. Så jag säger bara som det här, så nu låter som att jag är sponsrad av Cube här. Ja. Ni får fan fixa sponsor. Vi har min dator, bam bam bam. Och den här datorn, den här burken, ni bara, den här jag kör på, den här jag gör mina grejer liksom. Och ni ser att den här jävla massa klistermärken, kolla där, bam bam bam, GoPro, Sampe V2, Like, Ski Team Sweden, området är bevakat med kamera och massa HyperX och fan, vi har en bild på mig från när jag gick i 6 år liksom. Kolla här, vi har massor av grejer liksom. Dreamer, klistermärken och det är en jävla massa. Okej, ska vi helt ärligt, den här datorn suger dick. Jag köpte den här datorn helt färdigbyggd. Din Asus då, från Net&Net. Ja, ja, för nu i augusti som kommer så är det över 3 år sedan. Ja, ja. Du köpte den på sommaren tror jag. Det är mer än, det är 3 år i somras, i juni tror jag. Det var sommaren till 7:an när jag skulle börja. Ja. Nu blir det sommaren till 2:an när jag skulle börja. Det är typ 4 här. Ja, just det. Det blir fan 4 år nu i augusti. Och den här datorn är inget bra. Och jättemånga säger bara, va? Alltså jag fattar inte hur du kan spela på den. Alltså livestreama. Nej, jag livestreamar i jävla hög kvalitet den här. Och vill ni veta vad det är i den här? Ja, det, antingen står det på skärmen nu eller så hittar ni alla specs i datorn i beskrivningen. Det kommer ni alltid göra. Men jag kan säga lite snabbt att det är ett GTX, ett grafikkort där, GeForce GTX 650. Ja, 2 GB eller? 2 GB, 650. Och processorn är ingen värsta. Processorn är en i7, den är inte bra alls. Ingen K eller någonting, det är bara en vanlig i7. Jag hade 8 GB RAM, jag höjde till 16, jag köpte till. Så det, och sen har jag 1 TB, ingen SSD eller något sånt där shit. Det är bara en burk med skit. Det är en burk med skit. Och en vacker dag, då slänger jag ut den genom det där fönstret. Så hoppar jag efter liksom. Jag fångar den, för jag vill inte slänga den. Nej men skämt åsido, den här datorn är inget bra alls. Är någon av er som vill köpa den? Kommentera i kommentarsfältet så kan du köpa den. Börja ett bud på 2 lax tycker jag. Var en brandsläckare, du vet så här, ja, det är jävligt galet, det händer ju mycket i det här rummet. Det är liksom lampor och musik och det här är på hela tiden. Så ibland kan ju börja brinna, man vet aldrig liksom. Så man får stå här och vara beredd liksom ibland med den här lilla jäveln och spruta på här. Ibland kan det komma någon flamma eller så, eller 2, eller 3, eller 4.
Så här, men på riktigt, den här har jag liksom ifall det skulle hända någonting. Det kan ju hända någonting om det börjar brinna. Och jag känner så här, fan räcker inte den här till? Då har vi Bettan som väntar här nere. Här har vi den stora motherfucken ifall det skulle hända något rejält liksom. Skulle hela setupen börja brinna, då tar vi fram den här och bara drar fram slangen och bara tsch. Det är lugnt. Vet Samuel sköter det, okej? Okay? Två brandsläckare har vi här i rummet ifall det skulle ske något tråkigt. Vi har en till stol här, det är en Arossi Gaming. Och nej, ja det är fan Arossi. Och jag har ju en annan stol också, en Vertager. Och den har Ted fått av mig, typ tagit den. Vi kan, kom, följ med mig. Han, du får inte filma allt, sitta. Fan, du ringer någon på Skype här. Ja, vem är det? Nej, vänta. Vem är det? Mario. Kör webcam. Mario. Hallå. Vad gör du? Nej, där är Mario. Jag äter. Vi räcker en setup-video. Ja, har du bara, käka. Bli stor, hej. Nej. Här har vi en annan stol. Den här är min egentligen. Den har Tedo tagit av mig typ. Den är fett jävla skön tycker jag. Du tycker den är, alltså den är hård. Själva, ja, den är hård. Men det är fett bra för mig för jag är så här. Ja, och det är så jävla bra så här form i den. Den är nice, den glider fett bra. Ja, här är min setup. Här är min tangentbord jag köpte en gång tiden också. Som Tedo har tagit av mig. Här är ett headset jag, som också är mitt, som du har tagit av mig. Alltså du har fått så jävla mycket grejer med Tedo. Har du fått så jävla mycket? Du har fått min blue snowboard också här. Det sa du själv. Ja, men jag vill passera igen. Det var min första liksom gamingstol. Den är ändå nice. Den är bred som fan och det är väl, ja, sen börjar den knaka och så vidare, så jag uppgraderar lite. All right, vi har ett par hörlurar av Jabra, fick jag julklapp, jävligt bra, trådlösa, kör liksom på väg till skolan, i skolan, när jag gymmar och så vidare. Sköna lurar, digger om 210. Vi har två mobiler, min gamla iPhone 6 och vi har en mobil, det här är min Swish-mobil, jag använder den här sen när jag så här kör Twitch, du vet, man kan ju donna via Swish. Men jag vill inte ge ut mitt liksom riktiga nummer, så jag kör ett annat nummer på min andra telefon. Så det är den här telefonen, en gammal Samsung, eller gammal, ja, den typ. Ett och ett halvt för gammal. Allt är ett och ett halvt för gammal. Ja, eller två. Vi har en kameraväska till min kamera, vi räcker med nu. Vi har min andra tv. Den här är rätt gammal. Den här måste vara fem år. Ja, det är mer. Ja, det är mer fem år. Fem, sex, fem och ja, minst fem eller fem. Fem jular sen. Vi fick det på julafton. Vi fick en varsin sån här på julafton. För typ fem år sedan. Det är en 32 tum, det är en Andersson. Inte bra alls längre. Den var bra då, tyckte jag. Så det är den i alla fall. Den tvn. Vi har mina gamla hörlurar. Bam, de här. Kolla, de här bara ramlar av så skitlätt på de här. Det suger. Sen har vi min iPad, den här börjar fan ruttna alltså. Skitsamma, den här har fan gjort shit alltså. En iPad som bara ligger där och skräpar. Vi har lurar där och vi har en tavla. Där är jag och där är min kompis Sapp, eller Adrian heter han då. Där är från i somras när vi åkte båt i Stockholm liksom. Det var nice, bara drog en bicka båda två liksom. Så det är nice, så han skickade den här till mig. En julklapp. Ja, en julklapp typ. Som jag fick på posten liksom. Jävligt kul, jävligt roligt. En tavla liksom, så den har jag här så man inte glömmer någonting. Det är alltid nice. Och nu undrar vad jag har i mitt skåp här. Här är en massa... Jag borde inte visa dig. Nej, skitsamma. Här i de här lådorna. Det är så bara... Det där borde fucking inte visa. Nej, men kolla, vi har till headset här. Fan. Green screen. Vill ni ha? Det är fan en till setup här. Om det är någon av mina polare som kollar på det här. Är det någon sån nice dude liksom? Fan, vill ni komma och lana här någon kväll? Någon helg? Fan, hojta till så kör vi ett lan liksom. Finns ju plats, ni har stor leda för att rulla alltså. Kom bara hit med computer och skärm så ska vi fixa ett gib liksom. Kan bli nice. Nej, på riktigt, vi har liksom en setup här. Så om det är någon som är gibbad, det är bara hojta. Vi har en garderob från Andersson. Nej, men vi har en garderob från Ikea tror jag. Här ligger det lite mer kläder. Det är fan... massa prylar. Och massa kartonger och så vidare. Det är bara det. Det är inget roligt här egentligen. Så, och här hänger det en massa kläder. De här, min morgonrock liksom. Vi har... ja, men lite kläder allmänt. Som alltid hänger där. Alltid. Sen, den här kan vara rolig att visa. Den här lampan drar man igång ibland. Då blir det rummet. Den här är ändå rätt soft. Jag tycker ändå den är rätt cool. Så här chill alltså. Om du står här, den lyser upp fett nice. Så det är ändå nice. Den här brukar jag ha ibland på streamen. För det ser rätt coolt ut i bakgrunden. Så det är nice. Det var allt. Ja, gott folk, det var allt för den här setup-videon. Jag hoppas ni diggade den. Och det har varit väldigt eftertraktat den här setup-videon. Så jag hoppas verkligen liksom, ja, ni diggade. Så om ni gillade videon eller har några frågor eller funderingar, glöm inte att skriva det i kommentarsfältet. Och glöm inte att tumma upp den här videon. Skulle du kunna ha typ 5000 likes på den här videon, skulle jag bli jävligt, jävligt glad. Och glöm inte att subba på min kanal, prenumerera på YouTube här. Så vore det jävligt, jävligt nice. Ja, men annars får jag bara tacka för mig själv. Så hörs vi syns i nästa video. Ha det så jävla bra nu. Och glöm inte att följa min Instagram, snabbt V2. Ni får så jävla bra, hej.